23-37 vad ska jag säga? Det finns olika sätt att göra förenkling av uttrycket och det finns, men ni är i faktorisering så jag skulle vilja att visa er hur man löser den genom faktorisering och sen på andra sen senare så löser jag det med inte med faktorisering så får ni bestämma vad ni vill använda. Okej? Till exempel i Ano då. Tar jag A först här. Här är vi 15 och 20. 15 kan vi skriva på det här sättet. 5 gånger 3 gånger A. Det är 15A. Och 20 kan vi skriva 5 gånger 4. Och då har vi 5 där. Och då kan vi bryta ut femman därför att det är gemensamt. Så 5 dividerat med 3a inuti minus 4 inuti. Alltså om vi ska ta bort femman där så har vi femman utanför. 3a som är kvar och sen minus eller negativ 4 om man säger så. Och sen vi har 5 där under. När man är klart med den, säger de, då kan man dividera 5 och 5. Då har vi bara 3a minus 4 kvar. Under så löser jag den med exakt samma princip som vi har gjort tidigare med den här. Med den här principen. Om du har inte kollat på den här så kolla på 2236. Okej, jag läser den. Det är fortfarande a. Så den dividerat med den så har vi 15a. Dividerat med 5 minus 20 dividerat med 5 är lika med. Så har vi 3a minus 4. Exakt samma sätt att göra. Det är bara den att faktorisering är det. Kommer ni och kanske om du ska läsa 3b eller 3c. Kanske här under blir det också många termer. Inte bara en term. Just nu är det bara en term som ni ser där. Men kanske under också blir det många termer sen. Så blir det svårare för er att göra på det här sättet. Det här är mer flexibelt om man säger så. Okej, ska vi titta på B. Så har vi 12 kan vi skriva som 4 gånger 3. Och sen 15 kan vi skriva också som 5 gånger 3 gånger x. Sen vi har 3 under. Så har vi 3 utanför parentesen. Den som är kvar där är 4. Och sen den som är kvar där är negativ 5x. Alltså minus 5x om ni vill tänka på det sättet. Sen dividerar vi med 3. Så har vi 1 där nu då. Så har vi bara 4 minus 5x. Löser jag på det andra sättet som gick så. Så vi har 12 dividerat med 3. Eller 12 tredjedelar minus 15x tredjedelar. Så får vi 4. Subtraherar med 5x. Det är exakt samma. Ni får exakt samma. Det är två olika sätt att göra. Men som sagt, det är det flexibelt. Ska jag titta på C. Jag skriver först innan vi får bort den. Nej, inte den färgen. C. Okej, då har vi 6x. Så kan jag skriva det på 3 gånger 2x. Och 6 också är 3 gånger 2. Som ni ser där. Ah, vi har 6 där. Förlåt, förlåt. Det kan bli 6 redan. Vi har 6 under, så det spelar ingen roll om vi använder 6. Förlåt, jag trodde det skulle vara 3. Okej, vi tar 6 istället då. 6x kan vi skriva 6 gånger x. Och sen 6 kan vi skriva som 6 gånger 1. Det är också 6. Varför är det viktigt med 6? Varför är det viktigt att jag måste skriva med 1? Därför att
många tycker att om jag skriver bara 6 och sen ska vi se hur många tänker. Om jag x där är 6 där, här åtminstone finns x. Om jag har inte skrivit, om jag skriver bort där, jag skriver bort den, så har jag bara 6 där. Då många elever blir, vad ska jag skriva här nu? Det är 0 nu. Det är inget mer kvar, säger de. Men det är inte det. Därför 6 är samma sak som 6 gånger 1. Så det finns 1 kvar. Det är samma sak när du dividerar 6 dividerar med 6. Det finns 1, inte 0. Och då har vi 6 där. Då har vi x nu då, plus 1. Löser jag på andra hållet. Andra sättet, inte andra hållet. Andra sättet så blir det så här. 6x dividerat med 6 plus 6 dividerat med 6. Så har vi x plus 1. Ska vi ta d nu då? Kan vi ta en svart där. D. Så vi har d. Är 2. Är samma sak som 2 gånger x. Och 8 är samma sak som. Och nu kommer det en annan här nu då. 8 är samma sak som 4 gånger 2. Och sen ser ni att det finns ingen 6 där. Och det måste vara att vi måste också faktorisera den. Då blir det så här. 2 gånger 3. Det är också 6. När man är klart med den, då tar man gemensam faktor utanför parentes. Så har vi x där som är kvar plus 4 där som är kvar. Då har vi 2 gånger 3 där. Och det är 2 och 2 där. Det blir 1. De är när nämnaren och när täljaren och nämnaren är lika, så har man 1. Så har vi x plus 4 dividerat med 3. Eller, ni kan svara på det här sättet. Plus 4 tredjedelar. Alltså x tredjedelar och 4 tredjedelar. Ska vi göra ändå med den här andra nu då? Har vi 2x sjättedelar plus 8 sjättedelar. Så kan man förkorta allt den här med 2. Och det här med 2. Så har vi x tredjedelar plus 4 tredjedelar. Exakt samma som vi har gjort innan. Eller exakt svar som vi har fått där.